Så. Hej på er! Länge sedan jag var inne här på Gravidvecka för vecka-kanalen och uppdaterade er. Och det är ju för att jag har fött barn för 5 veckor sedan. Tiden går så galet fort. Och idag tänkte jag berätta för er min förlossningsberättelse. Den här videon kanske inte kommer bli så lång och det beror på att min förlossning inte var så lång. Det gick jäkligt fort. Och jag försökte att inte ha några förväntningar eller föreställningar om hur den här förlossningen skulle bli. Och det kan jag säga att det var tur att jag inte hade det, för att jag hade aldrig i mitt liv trott att det skulle gå så här fort. Men jag tänker att jag ska ta det från början, jag ska följa med. Det började egentligen tidigare på dagen än vad jag fattade. Jag kände liksom under dagen några gånger, framförallt när jag gick med mun, att jag såhär, oj, jag kissade på mig. Jag kände liksom att det rann ut någonting, men sen bara, fast det var inte riktigt kiss. Kom hem, var lite blöt i trosan. Men tänkte inte mer på det. Alltså det är ändå så konstant tryck neråt sista tiden. Och det här var ju 8 dagar innan min BF. Så jag tänkte att så här, det är säkert ingenting. Jag kanske kissade på mig, who knows. Och sen åker jag och handlar lite senare på kvällen när jag på ICA Maxi. Klockan är 6. Jag kommer hem vid typ 6:30. Inser då, eller ser då att liksom, det är lite blött i trosan igen. Jag har liksom lagt ett trosskydd. Och det är också lite rosa. Och då tänkte jag att jag ringer in till förlossningen. För att alltid när det är blod inblandat så känner man att så här, det är bäst att kolla upp. Så jag ringde in, förklarade för henne och då sa hon så här: men tror du inte att det är ditt vatten som har börjat gå? Jag bara, nej. Alltså det är pyttelite, det kanske är kiss. Hon bara, du det kan, eftersom det är lite blod så kan det vara så att det är ditt vatten. Vi tycker att du kommer in på en undersökning klockan 9:30. Då hinner vi byta personal och sådär, så då kan vi kolla in och undersöka dig. Sen kommer du förmodligen behöva åka hem, men kom in då. Jag bara, okej. Så ringer min kille, han är snart hemma, då är klockan 7. Jag ställer mig och börjar laga mat och medan riset kokar så tänker jag att så här, men jag går och tar en dusch, det kan ändå vara skönt, känns det fräscht när man ska in dit och bli undersökt. Och sen när jag är klar i duschen så går jag ett steg och då, fum, då går det vattnet. Och då var det verkligen som en sån här splash. Och så tar jag ett steg till, en gång till. Och det sjuka var ju att det var liksom inte vatten utan det är ju liksom lite tjockare. Det är fortfarande genomskinligt men det är liksom lite slämmigare, lite tjockare. Så jag försöker typ torka upp det där samtidigt som jag är superexalterad att mitt vatten har gått. Och så fort, sen så slutar det inte rinna utan det kommer lite hela tiden. Till slut tar jag mig ut min kille och bara, det är dags. Jag ringer tillbaka till förlossningen och berättar för dem att så här, men nu har vattnet gått på riktigt. Och klockan är då 8, kanske 7:50. Och hon bara, ja men 9:30 är fortfarande en bra tid för en undersökning. Jag bara, okej. Jag bara, nu när jag pratar med dig så känner jag att jag börjar få lite mensvärk. Och då säger hon, ja men vad kul, då är det ju verkligen igång. Så kom in 9:30 så kollar vi läget. Okej, jag gör klart min middag. Tänker att så här, nu ska jag äta en bra middag så att jag får mycket energi. Jag ska föda barn. Och när jag står vid spisen så säger jag till min kille, jag bara, du, det här gör redan riktigt ont. Alltså det var typ min andra värk, eller vad det var, alltså andra mensvärkssmärta. Och det gör, alltså sån mensvärk har jag i alla fall aldrig jag haft. Och då tänkte jag så här på alla mina kompisar som har sagt att i början känns det som mensvärk och sen så blir det värre och värre och värre. Och min bästa kompis, hon var hemma med sina värkar i 13 timmar. Och du vet, när jag hade så ont direkt så kände jag så här, hur fan, hur badass är mina polare som bara, jag var hemma med dig i 13 timmar. Jag hade ont på andra värken och kände att så här, det här gör så jävla ont. Så jag säger till min kille, jag bara, du, jag är fan rädd för ont jag ska göra för jag... Alltså jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det skulle göra samtidigt redan nu och då har det precis börjat. Jag sätter mig vid bordet, pratar med då min bästa kompis, för jag har skrivit till vår kompisgrupp att så här, mitt vatten har gått, så hon ringer upp, vi sitter och pratar och jag bara, oh shit, nu har jag en värk. Och den gör så ont redan då att jag kan liksom inte prata när jag har en värk utan jag behöver stanna upp. Jag känner också att jag inte orkar höra någonting för det blir som att liksom alla röster blir gånger tidigare i mina öron. Och sen pratar vi lite till och säger, oh shit, nu kommer det igen. Och hon bara, redan? Och det har gått 2-3 minuter. I början ska ju verkarna komma så här var 10:e minut. Lägg på klockan dina verkar. Så vi lägger på, jag klockar mycket riktigt 2,5 minut emellan mina verkar. Och det är ju väldigt tidigt när det är typ verk nummer 4. Så jag försöker sitta och äta men mår typ illa för den här smärtan. Så det är så jäkla svårt att förklara det här. Jag hade aldrig kunnat föreställa mig den här verksmärtan eller liksom känslan. Men det är som att det är en molande känsla som tycker jag tar över hela kroppen. Att man blir så här, alltså man vet inte var man ska ta vägen. Håller i sig typ 20 sekunder och sen är den borta i typ 2 minuter. Då kände jag ingenting. Men då är klockan 9:30. Vi hade tänkt åka hem från klockan 9 för att vara på sjukhuset 9:30. Och vi hade tänkt lämna vår hund hemma för vi skulle bara in på en undersökning. Så jag bara, vi åker nu.
ta med Moon. Vi får lämna henne på vägen, vi skulle lämna oss min kollega. Och vi åker på en gång. För det här, jag bara kände att det är något som inte stämmer. Det här är inte en vanlig förlossning. Så här ont kan inte göras på rikt- eller så fort. Så vi bara springer, eller jag springer inte, min kille springer. Vi har packat väskan med det ändå, allt ska ihop och hunden. Och okej, vi sätter oss i bilen. Och då, alltså då har jag ju bara haft verkar i typ en halvtimme, 40 minuter. Och det gör så jävla ont. Så vi sitter i bilen, vi bor också liksom ute i skogen. Så innan man kommer till motorvägen så är det ganska mycket så här gupp. Och den här guppen, nej, fy fan vad ont det gjorde. Jag hänger i det här handtaget upp, för att jag kan liksom inte sitta neråt på någonting. Så jag bara hänger och bara emellan verkarna, gasa, så då kör min kille skitfort. Och när en verk kommer, bromsa, för då vill jag åka långsamt och typ smyga fram. Så det är det enda som sägs i bilen, för att det gör så ont att jag känner att jag kan inte prata, jag kan inte höra ljud, jag kan inte höra musik, nada. Vi slänger av Moon på visinken till min kompis. Jag kan inte ens titta ut på dem genom fönstret för att jag är så fokuserad på den här smärtan. Och liksom så inne i det. Vi kommer, sladdar upp till SÖS, ska försöka ta mig upp till förlossningen. Bara det tar ju lång tid, för att när en värk kommer så kan jag inte gå en meter. Då är det bara att ställa sig i korridoren och bara åh! Och sen emellan värkarna bara okej, skynda. Och då kom de ju kanske varannan minut, eller en gång i minuten, de kom ju så tätt. Och i hissen kom det också en värk. Och du vet, när man känner, alltså det är svårt för mig att känna tillbaka nu, men jag vet ju att när jag gick då emellan värkarna och inte kände något, och så känner jag hur den där värken kommer, och då bara oh, nej, okej. Det är nästan som att det kommer en våg, och så bara du vill inte, men du måste bara okej, hålla andan och vara där nere och överleva det tills du får komma upp och andas igen. Fast det är en kroppslig våg av smärta. Ja, det är inte bekväm alltså. Jag kommer upp, min kille får inte följa med in på grund av corona, utan jag måste ju bli undersökt och jag ska få reda på om jag ska vara kvar innan han får komma in. Och jag säger till dem, det finns inte en chans att jag åker härifrån. Och de bara, är det ditt första barn? Ja, det är mitt första barn. När gick ditt vatten? Ja, mitt vatten gick för en timme sedan, eller en och en halv timme sedan. Men jag har så ont att jag håller på det. Ja, det kan ju kännas så om man inte gjort det här förut. Jag hade ju lust att bara, jag håller på att dö. Och jag fattar ju dem, för det är så många förstagångsföderskor som får åka hem en, två gånger för att man bara öppnat sig såhär 3-4 cm. Fortfarande lite såhär, jag måste bara kolla att hon andas. Vänta, jag ska bara kolla. Som en liten prinsessa och sover. Men hon har sovit så länge så jag blev så orolig. Man är ju, jag är inte nojig. Jag kommer ett avsnitt nästa vecka där jag kommer prata mer om tiden efter förlossningen. Där jag har varit väldigt chill liksom mentalt, fast haft ont fysiskt. Men det är ju fortfarande att man säger, jag bara dubbelkollar att bröstkorgen reser sig. Jo, nej men jag förstår ju dem på förlossningen. För det är så många som sagt som kommer in som blir hemskickade. För att man aldrig gjort det förut, och det känns som att man ska dö liksom. Men jag kände ändå någonstans väldigt starkt att det här är inte en normal förlossning. Det här är inte ett verkarbete på 20 timmar som kommer ske, utan det här kommer gå fort. Och jag var bara väldigt tydlig och rak. Och sa det till dem, ge mig trupp, ge mig någonting, ge mig smärtstillande, jag måste ha någonting, jag håller på att dö. Eller det känns, jag fattar att jag inte höll på att dö, men det känns som jag håller på att dö. Ja, du ska få gå på toaletten, fick följa med någon barnmorska in, det rinner fortfarande vatten, det rinner blod. Och jag blir såhär, men är det här normalt? Ja, ja det är normalt, fick någon stå och binda, sätter här i väntrummet, sitter på någon stenhård soffa, typ så här. Och bara, jag kan inte sitta här, ge mig ett rum. Det finns inga rum lediga. Okej, sen efter typ ett par minuter bara hör jag så här, femman är ledig. Jag bara, yes. Alltså det är bara det kändes som en lättnad att så här, jag har ett rum. Går igenom korridoren igen, tillsammans med den här barnmorskan. Leder mig till rummet och sen så när jag kommer in där så bara, du får vänta här 10 minuter innan du blir undersökt. Och alltså att säga 10 minuter till mig i det läget, det var som att säga så här, du får vänta här innan jag är 70 år så kommer vi sen. Så jag sätter mig på den här britsen och bara, kommer de här verkarna som jag försöker andas igenom. Tänker att så här, jag lägger mig ner, det kanske är skönare. Åh fy fan, nej. Jag sätter mig på sidan om det. Alltså det finns ingen ställning som är lite skönare än den andra, utan allt är oskönt. Det är en sån obekväm känsla att man liksom inte vet vad man ska ta vägen. Så kände jag det i alla fall. Att det var liksom, oh, oh. Alltså det var bara så overwhelming hela kroppen. Till slut, efter några minuter, jag har ingen aning om hur lång tid, så känner jag att så här, nej men jag måste ha någonting nu. Så jag trycker på liksom larmningsknappen. Det kommer in en annan sjuksköterska eller barnmorska, jag vet inte. Och jag säger till henne, ni måste ge mig någonting nu. Jag håller på att dö. För då är det som att, alltså den smärtan, det går inte att förklara. Jag kommer inte ens ihåg den när jag tänker tillbaka.
Dörren stängs, sen flyger dörren upp, då är det min kille som kommer in. Lyckats ta sig in utan att jag blir undersökt. Och när han kommer in, alltså när han kommer in genom dörren, då har jag mina kläder på mig, jag har jacka, jag har byxor. Då börjar jag dra ner byxorna och bara, hon kommer. Då känner jag hennes huvud ifrån magen ner i den här kanalen. Och jag känner hur alla muskler bara trycks ihop och pressar neråt som en så här. Det är som att det svider där inne, som att det är ett sår som, alltså det är så märklig känsla. Och jag känner från en vanlig värk till en kryssvärk, det är natt och dag. Och jag, min kille möts då av att jag bara, hon kommer! Så han går ut i korridoren och bara, någon måste komma och hjälpa oss, hon håller på att föda. Då kommer två barnmorskor in, helt plötsligt är jag naken, jag har ingen aning hur det skedde. De undersöker mig, skriker till den andra, hon är 10 cm öppen. Och jag bara får de här kryssvärkarna. Helt plötsligt har de här banden runt mig. Men innan det har hänt, alltså när min kille kommer in, jag känner huvudet, jag har kläderna på mig, då blir jag för en stund livrädd. För att jag känner så här, jag har inte blivit undersökt, jag har inte fått på mig de här grejerna. Vad fan kommer hända? Det kändes som att liksom hela min underkropp kommer typ gå sönder. Så då blev jag rädd, men när jag hade liksom fått på mig det här, till slut hade fått lustgasen efter några kryssbarkar, då var jag liksom i mellanverkarna så här, shit, okej hörni. Vi har det här, då är det typ 30 sekunder i mellanverkarna. Okej, nu jävlar kör vi, fan vad coolt. Och jag är ju lite så här, liksom packad av den här lustgasen. För jag har ju inte druckit på snart 11 år hörni. Så när jag tar den här och tar bort den i mellanverkarna, bara, oh shit, det är ju så här det känns. Fy fan vad nice. Men sen kommer det ju. Och då bara kommer den här smärtan. Och det jag gjorde var att vråla. Jag skrek ut det här barnet. Alltså jag skrek ut mina känslor och det var så jävla skönt att använda min röst. Jag trodde att jag skulle vara en sån som var så här, mer inåt. Nej. Jag vrålade så mycket bara. Och sen emellan så kom det den här lugna. Och jag bara, yeah baby, nu kör vi. Han har filmat mig på det här, men vi har några få filmer från förlossningen med de privata. Men jag, man ser på det att jag är packad. Jag bara, yeah, nu kör vi. Och sen bara, okej, nu kommer den, nu kommer den. Och så bara brålade jag. Och så där håller vi på. De lägger mig på sidan så att jag ligger liksom så här med någon slags ställning. Och det var faktiskt en väldigt skön position. Jag visste inte liksom, jag fick ju inte prova så många, men jag hade bra tryck liksom när jag låg i den positionen. Och sen hör jag ju barnmorskan bara, ta bort syrgasen, vi håller på att tappa henne. Jag sög i mig den här så hårt, för jag hade ju precis frågat så här, kommer jag få epidural? Och de tittar på mig och bara, ja vi ska se vad vi hinner göra. De tittar på varandra, de tittar på min kille och bara, not gonna happen. Alltså det fanns ju inte på världskartan att jag skulle hinna få epidural. Men jag hade så ont att jag visste att så här, jag kommer ångra min kropp. Alltså min kropp, jag kommer ångra mig för min kropps skull om jag inte i alla fall frågar. Så jag får inse att jag inte kommer få epidural. Jag har ju redan börjat krysta. Jag har lustgasen så att jag suger ju så hårt att jag får märken hela ansiktet. Det kanske i och för sig alla får. Men, och när de säger ta bort det, då vet jag bara, det var som att ta på nappen från ett barn. Jag bara, okej. För då hade jag tydligen inte hört dem, för jag var lite too wasted. Herregud, fan jag har inte druckit på 11 år. Det är klart att jag sög i mig den där. Och jag höll på att föda barn. Det är klart att jag sög i mig allt jag kunde. Och sen när det kommer någon till kryssverk, jag bara, ge tillbaka den. Så då fick jag den, så jag hade en hand här, en hand på min kille, klämde så hårt. Han tyckte att jag var sjukt stark. Ja, alltså man tar ju i av kung och fosterland. Vrålar som en galning. Känner hur huvudet är på väg ut. Och jag blev så taggad på att jag skulle få ut henne. För att allting hade ju gått så fort, så jag kryss, alltså jag tog i som en galning. Men hon höll ju på att trycka tillbaka mig upp, så att inte jag skulle spricka upp hela jäkla vägen. För det kan ju hända när det går så sjukt fort på en förlossning. Så hon trycker tillbaka huvudet medan jag trycker ut, för att jag tänker att det här ska gå så fort som möjligt. Medan hon bara, nej nej. Och hon och min kille, de bara, vi ser huvudet, den är, hon har jättemycket hår. Och då är jag så här, okej nu kör vi. Pressar som galning, hon trycker tillbaka. Och i mellanverkarna då så frågar jag så här, hur många kryssverkar tror du att det är kvar? Hon bara, jag tror att det är mellan 2 och 5. Jag bara, vi sätter det på 2. Så här sjukt tävlingsinriktad, bara, hon ska ut, nu kör vi. Och sen bara, vrålade. Känner, alltså många kan fråga så här, men, eller många har frågat mig efterhand, lustgasen, blev du bedövad av den? Alltså nej, jag kände ju varenda liten jävla del i den här förlossningen. Men det liksom luddade in upplevelsen att det blev lite luddigare, om man ska säga. Men jag kände ju, alltså jag kände ju hur barnmorskan med sina fingrar spärrade upp min vagina. Och
det var ju typ det obekvämaste. För det blev så alltså det blev så spänt. Och så bara kände jag hennes fingrar bara. Och sen, ja, med huvudet. Och sen när hela huvudet var typ ute, eller nästan ute, så kände jag ju liksom den här bristningsgränsen. Och sen hur det bara åkte ut. Och sen på nästa krystverk, hur hela kroppen bara. Och då tog min kille emot henne. För vi hade bestämt att antingen han eller jag skulle ta emot henne. Men jag låg ju liksom ena handen här, ena handen på min killes arm. Var typ chockad över det här timmarna. Så han tar emot henne och lägger upp henne på mitt bröst. Den här blåa, varma, kladdiga lilla bebisen. Jag fick upp henne på mitt bröst och ser henne. Och det första jag tänker är ju bara så här, men det är hon ju. Min Mio. Det var som att vi hade träffats förut, som att jag visste precis hur hon såg ut. Det var så självklart. Och så bara låg hon där, som den här varma lilla bebisen. Och direkt så tvittade vi varandras händer. Jag är ju helt blodig, hon är helt blodig. Men alltså det var så mysigt, hon var så varm. Och direkt så bara till min kille, vi har det här på film också, va? Nej men det här gick ju hur bra som helst, det är redan klart, va? Det här kan jag göra om. Direkt så kände jag liksom att så här. Jag kände mig nästan lite snopen för det hade gått så fort. Bara, va? Är det redan över? Du vet, jag hade ju hört, jag hade ju packat ner kristaller. Ni vet ju, diffuser, oljor. Hade hört om så här, du är där, sen går du runt på den här gåstolen. Sen går ni, får du epidural, så går du och käkar. Nej, nej, nej. Alltså jag var på sjukhuset i typ en timme innan hon låg på mitt bröst. 22-23 är hon född. Min kille kom in i rummet typ en halvtimme innan hon var ute. Så att vi var ju liksom i någon slags chock, men också sån lättnad över att det hade gått så himla bra. För att jag sprack bara då grad 1. Och det kan jag också säga att under förlossningen, jag hade inte en tanke på, eller alltså jag kände inte ens att jag sprack. Jag hade ingen tanke på att undra om jag spricker eller inte. Utan min enda mission var så här, få ut henne. Och jag vet också att jag frågade barnmorska flera gånger, mår hon bra, mår hon bra. Det var mitt enda mission, jag ska få ut henne och hon ska må bra. Fick upp henne och som sagt bara, men gud, är det redan över? Jag sprack bara grad 1, vilket var ju väldigt tur. Det var ju tack vare barnmorskan liksom tydde ut min vagina. Men tryckte in och ut Mios huvud. Så det gick väldigt bra. Och fick ha henne på mitt bröst. Och bara liksom, alltså vilken jäkla känsla. Det var ju den coolaste, galnaste, alltså upplevelsen i hela mitt liv. Och det gick så jävla fort. 2,5 timmar efter att vattnet gick, så var hon ute och låg på mitt bröst. Men jag kan säga att så här, det var Mio. Hon var så taggad på att komma. Hon var 8 dagar tidig. Det visste jag ju. Jag har ju sagt det i så många vloggar. Att jag har en sån stark känsla av att hon kommer bli tidig. Universum visar mig så mycket tecken på att hon kommer bli tidig. Och så jäkla fort gick det. Vilken jäkla grej, hörni. Alltså det var, i och med att allt gick så bra, så var det ju typ en drömförlossning. Och jag kände att jag kan absolut föda barn igen. Det jag tyckte var jobbigast av hela graviditeten, förlossningen, det har varit den tiden efter. Och inte då på det här emotionella planet, som många kan känna att det är mycket hormoner, man blir väldigt overwhelming. Det har inte jag blivit, jag har hållit mig väldigt lugn. Jag känner mig väldigt chill, det känns väldigt naturligt med Mio. Men det jag tyckte har varit sjukt jobbigt är det fysiska och själva läkningen. För även om jag bara sprack grad 1, så har mina stygn läkt fel, jag har haft ont, jag har haft konstiga blödningar. Men det tänkte jag prata mer om i nästa video, för att, och det vill jag inte på något sätt prata om för att skrämma andra som är gravida, utan snarare förbereda er på att, för jag hade ingen tanke på det. Alltså det är klart jag hade tänkt att så här, kroppen kommer vara annorlunda efter, men nej, jag tänkte att så här, förlossningen är målet, sen är liksom allt klart. Men så att genom att berätta det, så vill jag i alla fall att andra kan vara beredda på det, för att jag tror att jag hade i alla fall varit lite beredd på det, kanske jag inte hade liksom blivit lika förvånad. För det har jag tyckt varit det jobbigaste, så det ska jag berätta mer om i nästa video. Nu börjar bebisen vakna. Alltså det är så mysigt när hon vaknar, för då får jag liksom ta upp henne. Och framförallt på dagen, för då sov hon så sjukt länge, hon sov 3 timmar. Då är jag såhär, gud vad jag saknat henne, hon är alldeles varm. Jag får ta upp henne, amma henne. Det är så mysigt. Ja hörni, superkul att ni ville lyssna på min förlossningsberättelse. Det kan se sjukt olika ut. Och mitt bästa tips till alla som är gravida är att inte ha några förväntningar eller föreställningar på hur det ska gå, på hur man ska känna, utan ta det som det kommer. Lita till sin inre förmåga, lita på sin inre kraft, lita på sin kropp. Det kommer att gå bra, det kommer att lösa sig. Och alla känslor, alla sätt att föda på är okej. Det jag är glad över, det är att jag hade den inställningen. Det är att jag
hade jobbat med min andning, för det hjälpte mig så sjukt mycket. Eftersom att jag inte fick ta en epidural, jag hade lustgasen, jag hade min andning, jag hade mitt huvudrol, så är jag glad över att jag har övat upp min andning, för det hjälpte mig så sjukt mycket att orka, alltså liksom ta sig igenom den här förlossningen på ett så pass bra sätt som det ändå gick. Så att om jag har något tips till någon som är gravid, öva på att andas. Djupandning. Jag gick ju ingen sån profylaxkurs eller så. Så KD kanske. Jag har ju liksom övat min andning under många år. I yogan, i meditationen. Och shit vilket verktyg det är. Så att om jag ska ge något tips så är det det. Galen men jävligt cool upplevelse. Och bara efteråt när de skulle börja sy mig. Då var jag liksom så här: gör vad ni vill. Jag har fucking fett barn. Jag har ingenting gör ont nu. Trodde jag tills jag kom hem och hade skitont stygnen. Men det pratar vi mer om nästa gång. Och sen var vi kvar på BB i 2 dygn. Och de timmarna var ju också bara så superfluffiga. Man visste inte vad som hände. För att man sov ingenting. Mitt enda fokus var på att ge mitt barn mat. Och få igång andningen. Nu börjar hon vakna här. Hon ligger alltid och så här drar sig och gnyr lite innan hon vaknar helt och hållet. Men jag ska prata mer om vad tiden efteråt i nästa vlogg. Hoppas ni vill vara med på det. Och om ni vill se mer av mig och Mio och hur livet är nu här hemma, så följ mig på Instagram. Det heter jag justitendarba.se. Nu ska vi amma, mysa och gosa. Hoppas ni får en fantastisk dag. Puss, hejdå.